Jag var 14 år så blev jag som många andra blev frälst på ett helt vanligt kristet läger. Till att börja med var allting frid och fröjd. Jag fick mina första vänner i kyrkan och det var skitgött. Men sen så började det hända problem. Det var att jag kände att det var så svårt att vara sig själv hemma i en liten byförsamling. Att den kristne mannen, det var alltid en fin vårdad herre. De andra kristna polarna, de hade alltid minst 3 MVG i betyget. Och ens föräldrar skulle ha fint hus, pedantskött trädgård. Och det skulle stå en fräsch bil på garageuppfarten. Och när man inte hade det så var det precis som att man inte passade in riktigt. För jag står inte här i min skäggstubb och mina trasiga jeans för att väcka uppmärksamhet. Utan det är ju för att sönnen är ju jag. Bygdens luffare, det är jag, men jag är stolt över det. Men det var så svårt att vara sig själv så att jag vågade inget annat än att rätta mig efter ledet och vara en helt vanlig missionare som alla andra. Och det funkade dåligt, men det funkade i alla fall. Men sen så uppstod det ännu mer problem att jag var först ut med att jobba på min fritid efter skolan. Jag jobbade inte mer utan att jag hade tid med kyrkan. Men det relaterar ju att jag tjänade mina egna fickpengar tidigt. Det blev ett problem. Jag kände att jag behövde inte ha några pengar. Det var bara kul att få vara med och hjälpa till och få vara till nytta. Så jag levde upp till bergspredikans budskap och lånade ut pengar till höger och vänster. Pengar som jag visste att jag aldrig skulle få tillbaka, men det gjorde liksom ingenting. För jag hade min mopp och min mobil och mycket mer än så ville inte jag ha för att vara en lycklig man. Det funkade att göra så, men till slut så blev det ett problem. För det dröjde inte länge innan man var populär så länge man hade med sig plånboken till kyrkan. Och ibland blev det till och med så illa så att det kunde låta, vad vill du oss? Vi har fått låna 100 spänn nu, du är förbrukad nu, du kan gå. När jag var 17 år så lämnade jag min kristna tro på grund av detta. Det blev bara för mycket. Jag drog bara Rensvis missionsförsamling. Det var, fuck jo, jag drar nu. Jag vill inte veta av er. Jag vill aldrig mer möta en kristen. Det beslutet fattade jag efter att en av mina polare, jag tog honom på bar gärning när han försökte sno min plånbok. Det var verkligen som knivhugg i hjärtat. Och jag träffade en tjej istället. Hon lärde mig att njuta av livet på annat sätt. Som folk är mest utanför kyrkan brukar njuta av sina liv. Jag fick lära mig att njuta av snuset. Hon lärde mig att dricka pilsner. Hon lärde mig att njuta av samlag. Och det var så att snuset var gott, ölen var god och samlagen var sköna. Så jag tänkte för mig själv att det är 3 grejer som förut har kallats för synd. Så jag ska nog klara mig utan den där Jesus. Det måste funka bara. Och i 6 års tid av mitt liv har det sett ut så. Jag har sökt min lycka genom olika krogrunder, brudar. Provat på lite starkare snus undan för undan. Men sen förra våren då kände jag en enorm längtan tillbaka till Jesus. Och varför jag gjorde det, jag vet inte. Den enda rimliga förklaring jag kan ge på det, det var väl att Rensvis missionsförsamling fick sitt bönesvar. De hade bett för mig. Men jag vågade mig inte tillbaka till kyrkan. Jag tänkte att folk kommer säkert bara tro att jag är ute efter uppmärksamhet. De har förutfattade meningar om mig och vem jag är. Men min desperation tillbaka till Jesus blev så stark så att till slut så ville jag bara dra långt, långt hemifrån för att träffa kristna människor som inte visste vem jag var. Så jag drog ända upp till Frizon, den kristna festivalen utanför Kumla. Och där så hände det grejer med mig. Det var bland annat en kväll som blev ett minne för livet. Jag åkte på en av mina depressioner som jag hade problem med på den tiden. Till och från har jag gått på antidepressiva medel. Och jag gjorde som jag brukade göra när jag var deprimerad. Jag åkte in till Kumla systembolag, åkte tillbaka och satt ute i min bil på en parkering och söp ner mig där på området. Men så tittade jag på min klocka och jag kom på att det var en
punkkonsert jag gärna ville se. Så jag vinglade upp där på området i berusat tillstånd. Och jag vinglade in i tältet. Och det dröjde inte länge innan jag började skämmas, för att av 3000 pers så var den enda fyllekajen där. Det kändes inte så bra. Så jag bad till Gud att låt mig få nyktra till, förlåt för att jag har söpet, och låt mig nyktra till så fort som möjligt går. Och på bara ett par minuter, efter bara några låtar, så kände jag inte av någon berusning alls i hela kroppen, hur jag än kände efter. Och istället för att vara berusad så fick jag känna en annan väldigt god känsla. Gud rörde vid mitt hjärta riktigt ordentligt den kvällen. Och den kvällen så förstod jag att det finns ingen fylla i hela världen som kan konkurrera med känslan av att bli berörd av Gud. Det är så mycket godare med Guds kärlek. Och jag skulle faktiskt vilja påstå att det inte heller finns något samlag i hela denna värld som kan konkurrera med känslan av att bli berörd av Gud. Ja. Och jag skulle slutligen vilja vädja till er att få aldrig för er och söka er en lycka där ute. För det finns inget där, det är bara lite roligt och gott för stunden. Det enda som gör en lycklig på riktigt är att söka Gud.